Hej, jag heter Olle och är fotbollstränare i IK Sirius fotbollsklubb. Och jag heter Isak och jag är hjälptränare i parafotbollen Sirius. Idag ska vi göra ett roligt fotbollspass tillsammans. Du behöver en boll, lite koner, eller något som liknar koner, och så en god vän också. Kör vi! Let's go! Först måste vi värma upp, så vi joggar lite. Häng med! Nu ska Isak börja med att driva bollen med fötterna genom en slalombana av koner. Det ser ut så här. Isak tar bollen och går zigzag mellan konerna. Långsamt och kontrollerat. När han har kört igenom hela banan, då går han tillbaka lugnt och fint med bollen till första konen igen. Då är det bara att köra igen. Och så gå tillbaka. Det här ska vi göra 4 gånger. En gång till, Isak. En gång till. Bra jobbat. Nu har vi gjort om konbanan lite så att den är lite svårare. Samma sak ska vi göra. Vi ska driva zigzag mellan konerna. Men nu ligger konerna bredare mellanrum. Så banan blir lite svårare, men jag tror vi klarar det. Visa Isak. Och så går vi tillbaka. Det här ska vi också göra 4 gånger. Isak, hela vägen. Kom igen, fortsätt, fortsätt, fortsätt. Bra jobbat. Nu har vi en till konbana
med bara en kona i mitten. Nu ska man driva bollen in till mittenkonan, snurra ett helt varv runt konan med bollen och så ska man driva bollen till konan längst bort. Om man kan nu, då kan man göra det lite snabbare, då blir det lite svårare. Vi testar. Och så ett helt varv runt, helt varv runt, helt varv runt. Och så lite snabbare, Isak, kom igen! Tjusigt. Här ska vi såklart göra 4 gånger också. För att kunna spela fotboll, då måste man vara stark i benen. Så därför måste vi träna våra ben lite. Man tar bollen och så kramar man om den här uppe. Man ställer sig lite brett mellan fötterna. Och så böjer man sig ner och så går man upp. Går upp långsamt ner och långsamt upp. 10 stycken ska vi göra. Jo. 10. Snyggt. När man spelar fotboll, då måste man också vara snabb. Så därför ska vi träna på att hoppa lite. Ta bollen. Lägger den framför oss. Och sen så hoppar vi 10 höga hopp. Så högt vi bara kan. 3, 4, 5. Jag får kolla på pricken. 7, 8, 9, 10. Sen tar vi upp bollen igen. Nu ska vi bli både snabba och starka. Så vi gör en kombination av båda övningarna samtidigt. Vi tar bollen i famnen, går djupt ner och så hoppar vi upp. Går djupt ner och hoppar upp. 10 stycken här också. Och så backa lite. Bra jobbat, Isak. Nu ska jag och Isak träna på att passa bollen till varandra. Och en passning är en mjuk spark på ganska kort avstånd så att bollen går från mig till Isak. Och det ser ut så här. När vi passar, då försöker vi använda bredsidan på foten. Och man försöker också att passa med både höger fot och vänster fot. Vi kör några till. Om man vill, då kan man också
testa att passa direkt. Det vill säga ett till slag. Ser ut så här. Direkt passning. I fotboll använder man ju inte bara fötterna, utan ibland måste man använda huvudet också. Så därför ska vi träna på att nicka. Men man kan vara lite försiktig, för det kan göra lite ont, men det är ingen fara. Isak visar, man måste använda pannan, det är jätteviktigt. Vilken nick. Och så byter vi, så jag också får träna på att nicka. Usch, jag var beredd. Ja. Och en till. Jättebra. Ibland kan bollen hamna i luften när man spelar fotboll. Så därför måste vi träna på att kontrollera bollen när den är i luften. Ser ut så här. Jag kommer kasta bollen till Isak. Han ska ta emot bollen, få ner den på marken, kontrollera bollen och så passa den till mig. Precis som gjorde innan. Ja, och så kommer den till låren. Bra. Och en fint också. Snyggt. Och så vid bröstet. Bra. Och bara till. Jättebra. Och sista. Jättebra. Och nu är det min tur. Ska du kasta? Oh. Yes! När man spelar fotboll, då måste man ha lite kondition också. Så därför ska vi träna vår kondition genom att springa vårt snabbaste. Hela vägen bort till träden och tillbaka hit 2 gånger. Om man vill, då kan man ta med sig bollen också. Men då blir det lite svårare. Är du redo, Isak? Ja. Då kör vi, kom igen! Isak, ska orka också. Gå tillbaka! Kom in, Isak! Bra jobbat! Nu har vi kört vårat fotbollspass. Hur känner du dig, Isak? Jag är trött. Isak är trött, jag är trött. Det är ju bra. Vi har ju faktiskt tränat på teknik. Mycket med boll. Vi har också tränat våran styrka. Och våran kondition. Och det här är bara pyttelite av det man kan göra med en fotboll och en kompis på en fotbollsplan. Så gå ut, spela mycket fotboll och ha kul. Glöm inte att det finns jättemånga andra roliga pass på Parapep. Tack för oss! Tack, tack! Tack!